Alltså jag ber om ursäkt för mitt rum. Okej? Okay? Jag har inte städat på ett tag, men det är som det är. Det är som det är, pojkar och flickor. Nice! Shining your soul will never grow or the dragon tree. Jag tror den är på nu. Alright, den är på. Jag tror micken också är på. I alla fall, känns som anstyr i alla fall. Och ja, vad ni ser idag, en ny liten video på min kanal. Och det här är en annorlunda video. Alltså jag brukar göra sådana många videos här förut. Jag bara satt och snackade framför kameran. Det ska bli lite roligt idag. För idag ska vi köra lite storytime. När jag var liten, där jag gjorde lite bus. Och tja, farsan och morsan, hur mår ni? Jag rekommenderar att ni stänger av videon nu alltså, för jag orkar inte ta skit för nu alltså, typ så här 10 år senare liksom, men nej, 10 år, jag menar typ så här 7-6 år senare, men ja. I alla fall, idag ska vi snacka om historier som jag sa, och vi kan börja, vi kan hoppa in direkt. Men i alla fall, vill ni se mer såna här, glöm inte tumma upp, eller vill ni se liknande videos, kan vi nå 1000 likes? 1500 likes, det hade varit nice. Men i alla fall, vi börjar direkt. När jag var 9 bast tror jag var. 9 eller 10, jag tror jag var 9. Jag var jävligt ung för att göra det här. Jag var jävligt lilla, tänk lilla jag liksom. I alla fall, jag lärde känna min kompis. Jag vet inte riktigt, vi kanske lärde känna varandra 2 år innan det, 1 år. Jag kommer inte riktigt ihåg. Men han var lite så här bad boy, alltså han rökte när han var typ 9 bast. Han gjorde allt ditten, dattan. Och då kanske ni frågar: Falken, röker du? Nej. Jo visst, jag kanske tog ett blås då och då, men det var liksom big deal, det är liksom, ja, ni fattar. Och tänk om min mamma eller pappa tittar på det här. Nej! Eller kära farmor eller farfar, eller ja, ni som kollar, min släkt, de som vet, de som vet. Men i alla fall, skitsamma. Jag var 9 år och umgicks med en kille. Det är inte hans fel, utan det var ju mitt fel också, absolut. Men han fick mig till att kanske börja göra lite såna här grejer, ni fattar. Men i alla fall, jag gick i, jag vet inte vilken klass. Jag gick nog ändå 3:an, 2:an. Alltså det var inte länge alltså. Jag kommer inte ihåg, men i alla fall, skitsamma. Jag gick i alla fall i åkskurs, jag kommer inte ihåg, men i alla fall vi skulle så här gå in och sno lite saker från ICA. Men du vet såna här grejer, du vet godis, Red Bull och så vidare. Och vi gjorde det och vi lyckades så här första dagarna. Vi bara kom och så bara, vi hade några kompisar som bara stod och väntade på oss för ja, liksom vi ville vara coola, så vi gjorde det. Och liksom vi bara snodde på. Och sen bara kom vi med läsk och bara bam bam bam. Man kände sig så ball, bara yo bitch, look at me. Okej, kanske inte riktigt så var det, men något liknande i alla fall. I alla fall då, ja, liksom första dagarna vi snodde Red Bull och chips och jag kommer inte riktigt ihåg, men det var såna där grejer liksom. Men däremot någon dag efter, eller någon vecka efter, så det var sommarlov, så ja. I alla fall, då var det, då skulle vi sno igen. Och då snodde vi lite mer den här gången. Vi snodde hårvax, gelé, såna, du vet såna skitvax från ICA, du vet dagsvax, gelé, sånt där bajs. Och vi snodde lite, jag kommer inte riktigt ihåg allt, men jag tror det var det mesta såhär hårvax. För då är jag väldigt inne med håret och så vidare. Jag vet inte varför, men det var typ coolt om man hade så här dagsvax, kommer jag ihåg. That was the shit liksom, det kommer jag ihåg. Så i alla fall, vi skulle sno lite grejer. Och då snodde vi hårvax och så vidare och så vidare. Det gick så bra. Och jag bara kom åt det lite. I alla fall, det gick så bra. Det gick fett jävla bra till en början. Det var så ingen i kassan, så vi bara, men vi tänkte fan, vi kör. Vi let's go for it, motherfucker. Nej, men vi bara körde liksom, för alltså vi bara gick ut. Och sen precis när vi kommer ut, det är klart som fan det står någon där och bara: Hörru du, du har inte betalat den. Kom tillbaka. Okej, kanske inte riktigt så, men det var ungefär något sånt där.
Han var ungefär 30 bast och vi hade ju bara kunnat springa därifrån för jag är jävligt snabb. Men det var så en 30 år gubbe typ. Så vi tänkte vi springer inte, och sen var det inte värt att springa heller för de kan ju kolla på övervakningskamerorna, tänkte vi. Eller jag vet inte, vi kanske inte tänkte det, men liksom vi bara gav upp. Fuck off! I alla fall, då sprang vi där, så tog han in oss till kontoret. Och jag tror det bara var han som jobbade där då, tror jag. Om inte, jo, det var någon där. Men jag tror det bara var han just där då. Och då tog han in oss på kontoret bara. Hörru du, kan du dina föräldrars telefonnummer? Eller ska jag ringa Aina eller? Nej, men så sa han att vi skulle ringa vårt föräldrars telefonnummer. Men jag och min polare kunde ju min farsas telefonnummer, men min kompis kunde inte hans. Och jag sa att jag inte kunde det, för att jag trodde, jag bara tänkte undra såhär, om inte jag säger att jag inte kan, undra om inte det kommer bli någonting utav att jag bara får gå hem då liksom, så glad som vanligt. Men så var det inte, utan det gick ju snarare rent åt helvete. Då sa han så här. Ja, men då ringer vi polisen då. Jag bara nej. Mitt pappas nummer är 0700-48-99. Så jag gav i princip upp och ringde min farsa. För jag var rädd för... Så ja. Jag menar. Liksom jag tyckte polisen, det var så här fett jävla läskigt. Helt ärligt. Jag tyckte det var fett jävla läskigt. Sen bara shit, ska åka. Jag ska åka till Majna, pappa, kolla, pappa, kolla, åka till Majna, bre, kolla. Nej. Men riktigt, alltså det var väldigt, alltså kom min farsa hämta mig. Och han var jävligt besviken. Farsan, om du kollar. Vilken jävla historia. Nej, men alltså shit, alltså, åh herregud. 9 bast liksom, baxa från Ica, det är jävligt. Ja, så här tror de inte om mig kanske, men ja, det är... Nej, men jag vill bara säga att det här är en sak jag ångrar. Eller alltså, det är roligt när man tänker tillbaka på det. Men jag tror vi typ snodde för 300 spänn. Jag vet inte ens, alltså, helt ärligt, kan de inte bara släppa oss? Vi var så små, vi visste knappt vad vi gjorde. Alltså visst, jag förstår ändå. Okej, nu slockade mina skärmar. Nice. Fan, jag vill kolla om någon vill sponsra mig så jag kan sälja åt videos, hallå? Ja, bra, tack. I alla fall, 300 spänn, de hade ju bara kunnat, eller han, om jag hade varit han så hade jag bara sagt okej, fine, men gör inte om det här, bara säga bara motherfuck, om inte, om du gör det en gång till, då kommer jag fucking nita dig, förstår du? Nej, förlåt. I alla fall, ni fattar vad jag menar. Jag vet inte, en som... Har man rätt att ringa polisen om man snor någonting under 1000 kronor? Jag vet inte, skitsamma. Men jag tycker i alla fall, jag hade gjort det, men jag förstår han. Vissa är jävligt arga av sig. Vissa är, ja, super bra. Men i alla fall, jag tror... Jag vet inte hur länge sedan det var, men det var ett jävligt bra tag sedan. Och liksom, det var sommarlov, jag fick utegångsförbud en vecka. Så hade jag fått utegångsförbud veckan... Nu, inte för att jag kan få det för nu är jag tillräckligt gammal. Men hade jag fått utegångsförbud nu, då hade jag bara: hey boys, vi kör, vi pushar global, let's go. Yeah, en är långa, men ni förstår liksom, det hade ju varit ja, men då hade jag typ inget spel. Utan jag var väldigt ute mycket med kompisar och så vidare och så vidare och så vidare. Men det är ju i och för sig nu också, men inte lika mycket, ni förstår vad jag menar. Så ja. Jag tror det var allt. Jag kunde berätta en till historia, men det börjar ticka sig mot sitt slut. Jag hoppas att ni tyckte om den här lilla roliga videon. Eller storytime. Kommentera gärna någonting dumt ni har gjort ner i beskrivningen. Men vill ni se mer sånt här, jag har några historier till jag kan dela med er. Som dock inte farsan och morsan vet om. Men jag vill inte ta upp dem, för de kan ju bli jävligt sura om de kollar på det här dock. Men, vad gör man för sina tittare? Hur som helst, tack så mycket för att ni tittade. Ni får ha det bra och glöm inte att prenumerera om ni är nya. Ha det bra! Hej då!